Kulturen att bygga mänskliga torn har sitt ursprung i staden Weiss. Kulturen att bygga den akrobatiska formen, falcons, har sitt ursprung i den staden vi är idag, i Llorenç del Penedès. Men båda kulturformerna har såklart också nått den franska huvudstaden, Barcelona. Och framför oss har vi Falcons de Barcelona, som bygger en av de mer klassiska falconskonstruktionerna. Una Escala om 8 nivåer. Krönas. Skulle ni vara intresserade av att se Falcons, så är det säkrast att ge sig till någon av många stadsfester, Festa Mayor, som hålls här i Penedès-regionen under sommaren. Det kommer att finnas falconsnärvarande i Festa Mayor i Vilanova la Geltrú, Festa Mayor i Vilafranca de Penedès, och också under festen i Barcelona. Men ni kan också se dem under Marseille i Barcelona. Però mentrestant que estem fins per a la figura de la Sagrada Família. Catalunya, 2008.